Vad har du för favvisar? Jag kör Breach Bros på attack, vilket är Fermite och Thatcher. Fermite är ju en av original Breachersarna då, så han är perfekt för att ta sig igenom förstärkta väggar. Och Thatcher kan slå ut elektronik med EMP. Jag har ju spelat Thatcher väldigt mycket, ska jag säga. Jag tycker den är god, alltså. Det är original operators, de har vi ju spelat mycket med. Ja, jag har ju spelat 5 år. Jag har inte rört mig från original operators så där jättemycket faktiskt. Utan jag har hållit mig i min safe zone, så att säga. Men hur kommer det sig att man, för det där tycker jag är intressant, för jag såg när jag satt, så här, även de matcherna vi har spelat idag, så är ju de flesta spelar ju liksom några av basic-hjältarna, om man säger. Ja, men de är fortfarande viable. Ubisoft har gjort ett rätt bra jobb i att se till att de fortfarande är relevanta trots power creep. Och Fermite är en av dem. Även om man lägger till Ace i nya patchen som kommer göra en del av Fermites jobb, så gör han det på ett annat sätt. Så att Fermite spränger väggen direkt, Ace spränger den delvis på ett sätt som påminner om Mira. Det vill säga, först så sprängs översta delen, sen så nästa del, sen så nästa del. Och det här gör att Ace kontras på ett annat sätt. Ace går att avbryta medan han sätter sin sprängladdning. Och samma sak med Hibana. Hibana kan visst spränga på avstånd, men hon kan inte spränga lika mycket. Kräver att ha två. Jo, men precis. Det finns alltid det här, hela den här grejen med att så ska vi se vi fick nya kanal. Det är inte en helt ny karta, men den är omgjord lite. Den är bättre än nu i alla fall. Okej. Vilka ska vi banna då? Det är en bra fråga. På attack... Banmetan i Thatcher här. Nej, det skulle vi inte göra då. Det är din main. De får banna Thatcher om de vill, men då är de idioter. Glass. Okej, men då... Vi banna. Aj, fan, det blir Thatcher. Att banna Thatcher på den här kartan, det är logiskt. Därför att Thatcher är väldigt stark när det gäller att ta sig in via vissa punkter. Så jag kan förstå logiken. Jag behöver inte hålla med om beslutet, men jag kan spela Fermite istället. Du ser det ändå liksom. Jag ser vad det är de vill göra, förutsatt att det finns en tanke bakom det. Ja, alltså, vet du vad, på den här nivån, jag skulle inte räkna med att det gör det alltså. Nej, det skulle inte jag heller. Framförallt inte eftersom våra röster var dessutom splittade mellan 3 olika operatörer. Så vill man undvika att någon blir bannad så... bra, de gjorde sin plikt, de bannade Clash, då slipper vi banna Clash. Men på den här kartan, då vill vi banna Mira. Om inte vi har Thatcher, då vill vi inte ha Mira. Därför att Mira kan ju sätta upp fönstren. Och om inte vi kan kontra dem på något vis, vilket kommer bli svårt om vi inte har Thatcher, så vill vi inte möta Mira. Men jag tror också att vi kommer börja som försvarare, om jag inte har helt fel. Det stämmer. Så vi får tre runder. Vad sa du? Vad ska vi välja? Ja, så det är upp till vad ni känner er bekväma med. Men om ni spelar Rook eller Dock så ska ni ha MP5-man. Det är klassiskt. Någon annan valde Mute, så då tror jag att jag väljer Castle. Om vi har bannat Thatcher, då kan vi lika gärna göra se till att fienden får använda så mycket sprängmedel som möjligt. Ja, för det är ju så här, Thatcher... Det finns inte riktigt någon va, som kan liksom fylla hans position i meta. Nej, man har diskuterat att flera sätt att skapa en operatör som Thatcher. Men så vitt jag vet så har inget av dem genomförts. Vad är nästa då? Är det typ IQ om man har en... Nej, IQ kan bara hitta dem. Alltså, det Thatcher gör unikt, det är att Thatcher kan ta sig i, kan spränga saker på andra sidan väggar. Han behöver inte ta sig igenom väggarna för att hans EMP-granat ska fungera. Jag menar att IQ också kan det om det är trävägg, liksom, man kan skjuta igenom. Ja, precis. Ja, IQ kan ju se dem, men Thatcher är ändå helt nästan unik när det kommer till att faktiskt slå ut dem. Jag tänkte bara vad som var närmast. Ja, exakt. Ja, det är helt rätt idag. Så, då sätter vi ner lite barricades här så att de håller sig på avstånd.
Har du någon vägg du vill att vi smackar igen? Egentligen inte. Det finns en hatch här som jag hade tänkt att, att jag ska ta itu med, men... Okej, okay. Ja, men då så. Det låter bra. Så jag stannar på ovanvåningen här och tar hand om dem. Mm. Sen får vi se. Det matchen har ju börjat, så det gäller att hålla utkik så att vi inte, de inte slipper. Jag fick Lesion... Du spelar Lesion borta vid dörren här, va? Ja. Bra, men då håller jag mig borta därifrån så får du täcka den vinkeln. Ah, här! Jag har hittat en av dem, eller rätt sagt, jag hittade hans drönare. Mm. Men jag rör mig bort därifrån så får han oroa sig över mig. Utan att jag är närvarande, så att säga. Det låter som en bra plan. Alltså, mind games spelar väldigt mycket roll i Siege. Att försöka lura fienden att man är någonstans där man inte är och sådant. Det är rätt viktigt. Mm. Och väldigt kul när man får det att funka och ser att fienden reagerar över någonting som... Oj, du, nu är det inte mycket kvar här i på point. Jag är på väg tillbaka. Oh, här har vi en. Jag sprang helt fel, så jag får... nu har jag sprungit fel igen. Jag har sprungit helt jäkla... Det är de här nya kartorna, va? Nej, inte riktigt. Jag är på väg... jag är sist kvar med fyra pers, så det är clutch och kick, eller hur? Clutch moment nu. Ja, bara för att det ska vara betydligt trevligare, eller hur? Just det, Twitch-grejen där, ja. Det är sant. Den kan ju ändå komma in i drone-hålen och... De hade korridoren täckt väl där. Fanns inte så mycket att göra. Nej, jag tar på mig den här lite också. Jag skötte mig inte optimalt. Nej, jag tog mig för långt bort också. Jag borde inte sprungit allt för långt bort. Och det var mitt misstag. Jag borde ha hållit mig närmare. Men vi kan väl köra server room då. Mm. Så får vi se. Ta den liksom igen. Jag kör Frost alltså. Men nu är det jag hemma. Kör Castle igen då. Låter bra. Men vad ska Katexakinen välja då? Pulsspel. Ja, men det är bra. Det kan gå. Kör Ash nästa gång, chatten önskar. Alltså, jag ska köra Ash ganska långt. Man kan ju inte köra Ash på defensiven dock. Nej, men på offensiv sen när det blir vår tur. Yes. Då ska vi sätta en barrikad här. Jag tar igen det som går på utsidan. Det här är jättedålig position för den där. Och så ska vi ha en barrikad här bort också. Och tanken med Castles Barricades är främst inte att det ska vara omöjligt för fienden att ta sig igenom, utan att det ska ta tid för dem att ta sig igenom. Allting som kostar fienden tid är väldigt effektivt. Mm. Och av samma anledning så ser jag också till att öppna hatches i golvet. Visserligen så kan Amaro hoppa upp ur dem, men... Vi kan också ta oss ner genom dem, vilket är ett väldigt effektivt sätt att antingen komma undan en omöjlig situation eller på annat sätt. Lägg skölden i dörren först, sen mattan på sig. Mm, så när de voltar över. Ja, jag har en sköld, ja. Bra tänkt. Björnfällan. Känns som en bra uppdatering av den här banan. Ja, de har verkligen justerat den så att det blir mer flöde i kartan. Därför att den hade så många choke points tidigare. Ja, och man var tvungen att springa ut mycket liksom. Ja, det skjuts där. Jag har hoppat ner. Okej, bra. Jag är på väg mot trappan. Ah, du var också trappan. Nej, ibland skjuter de så snabbt alltså. Jag måste se hur det här såg ut. Ja, de visste precis vart de skulle kika alltså. Oj! De har fått jättebra tips för det. Tack för det. Oh, nej! Det kan jag göra.
i fönstret där borta. Det här var ju bekant. Ja, nu har du 5 mot dig istället. Vi är ju bäst på attack, det där man måste komma ihåg. Det är där vi är som starkast. Ja, svårt. Så jag tycker vi provar något nytt nu. Kajakrummet. Ingen, vi kan köra där. Jag ska bara fundera lite på vad som fungerar bra mot deras taktik. Ja, vad har du vad är deras taktik? Ja, de spelar relativt aggressivt men från avstånd. Mm. Vilket är svårare att kontra. Så de ser till att plocka oss få medel eller långt avstånd utan att vi ser det. Att vi ska spela passivt fast nära istället. Nej, ja, jag har valt Vamai, vilket är lite av en jäger liknande operatör, men hans lilla speciella grej är att han förstör inte fiendens granater, utan vad han gör är att när någon kastar en granat och den fastnar i Vamais fälla, då detonerar den fortfarande. 4 drönare nedkämpade. Problemet är att han får inte alla sina gadgets på en och samma gång, så man måste hålla sig lite levande för att hinna utnyttja dem. I alla fall, fördelen med det är att om någon kör en flash och sen försöker följa flashen in, så kommer Vamai att, så kommer de i princip flasha sig själva, ja. Det är en väldigt underhållande sak att se. Big brain time, verkligen alltså. Vi får se om det kommer fungera på det viset eller inte. Det är ingen garanti. Vi håller tummarna i alla fall. Jag håller alla tummar. De är på första våningen i alla fall. Eller den. En uppdrag alltså. Så, nu sätter vi en Vamai där. Så att om de... Rök på G. Det är jag som... Yes. Smokar. De kommer in genom källaringången också. De kommer från två håll nu. Oh, aj. De skjuter hårt de här. Man ger dem. Som sagt, se till att det kostar dem så mycket tid som möjligt. Det är alltid positivt. Mm. Så ser vi till att få in en till magnet där. De har visuellt på B. De sprängs igenom där också. Skytte bekämpat. Jag försöker ta mig därifrån. Nej, det var för sent. Vart är de? De är i badrummet. Maverick med väldigt lite HP. Andra har ett antal. Den andra jag fick var tydligen Blitz. Så de är där Leashen då. Bravo. Fortsätt så. Jag sätter mig på kameran och ser vad jag kan få fint eller för er. Det är intressant, de har bara sprängt de kameror de måste. Så de kollar inte efter nya kameror. Det är ju toppen för oss ju. Inte nödvändigtvis, därför att de kameror som finns kvar kan vi inte se någonting på, men... Det innebär att Valkyrie skulle varit ett bra pick. Oh. Bra! Snyggt jobbat! Snyggt. Gud vad bra. Men då är det vi på attack nästa och vända. Det är också när man lutar sig i spelet och sitter själv så här. Det är som att köra Super Mario Kart. Då är det våran tur. Du ska jag spela Ash här, har jag utlovat, om ingen annan snor den innan mig. Frågan är för... Någon valde... Du valde Ash.
Vi kommer behöva en breacher och det har vi inte, så jag kör väl Thermite. Annars hade jag varit lite frestad med att köra Fuse bara för att se om de räddar dem. Jag tar en Fuse då. Jag kan annars vara en breacher om du vill. Ja, Fusa. Jag tar Thermite, jag känner mig bekväm med honom. Vet ni vad, jag känner att jag har ansvar för lådan också. Nu vet inte om han trycker på den. Tusan. Tryckte just på det för att plocka upp lådan, men... We need to locate a bomb. Är det så gammal som man ska göra alltså? Ja, har jag bra läge så gör jag det. Vi rullar inåt. Let's go. Beroende på, jag kollar server room först, den som är i närheten. Jag vet inte riktigt vart jag hamnade någonstans. Jag hamnade i en källare där min drönare verkar ha lite svårt att ta sig ut. Tror de är här, ja. Ja, jag tror de är här. Det här var ju fascinerande. Min drönare kan i alla fall ta sig ut ur källan, men det känns lite som att den har fastnat där. Det här, va? Nej, vad konstigt alltså. Det stegar i båda ändarna också. Så en kamera nedkämpad. Och så håll koll ifall de bestämmer sig för att pika genom fönstren. Mm. Men det är ju fusk, det får de ju inte. Jag tror inte de bryr sig om vad de får. Jag tror inte de bryr sig om vad de får och inte får. Yes, öppet på ping. Öppet på ping. Jag tar mig upp på taket. Problemet är att det öppet där kommer ställa till med lite problem. Där, jag tror det var där, ja. Yes, de sitter och lobbar en massa potshots där. Jag spränger upp den här känslan. Ja, jag fick massa grejer. Och vi har ingen Thatcher nu, så vi kan inte ta oss igenom det där bandit-fönstret. Eller för sig, det sitter bara på ett av dem, så jag spränger det andra. Spräng kommer! Snyggt. Fick genom fönstret, dörren där. Nej, de satt precis vid det andra och C4 där. Aj, det där var en fiende. Åh nej, det fattade jag. Jag hann inte undan den där C4-an fort nog. Så. Visst är det så som Boje säger, att det är Genève-konventionen att fortfarande kan få till fönstret. Jag är rätt säker på att det är krigsbrott alltså. Mm, jag tror också det är det. Det här var bra gjort av Finka. Det känns starkt alltså. Jag har en stark tro. Får se om vi har... Ah, fan också. Med bomb. Vad smart. Men det var det smart eller var det tur? Nej, men man kan höra diffusen. Så man hör verkligen det, så det behöver, men nu kan de inte vara på samma ställe, så jag skäl fuse den här gången. Ja, men då tar jag en Thermite. Så om du ser något ställe du vill att jag öppnar upp, så får du se till. Sailboat operator. Jag vill ge ett försök till. Jag hakar på er också. Nu ska jag ta diffusen också, den chatten. Du kan ta sönder bandit-generatorerna genom att gå in på en treplan och skjuta in en sprängabilt i taket där de sitter. Mm, det är ju just det, såklart, ja. Relativt riskfritt. Ja, det var ju en klok grej, alltså. Det är lite, det är next level strat. Det är ju. Det gillar jag. Det finns en hel del next level strats i Siege, och det är svårt att... Alltså, det är enkelt att komma ihåg att de går att göra, men att komma ihåg vilka situationer man bör göra dem. De är i källarplanet vid båthuset. Jag har en drönare på plats. Jag fick spotting i alla fall. Så. Jättebra. Problemet är också att den där spottingen kan vara lite ojämn. Ibland så kan man stå och titta på bomben i 5 minuter och den taggas inte. Och ibland så är det direkt.
Jag tycker egentligen att den borde trigga så fort man åker in i rätt rum. Bara för att göra det enkelt för allt. Så, en kamera mindre. Jag tar bort den andra. Där. Nu ska vi hålla koll på hur många av dem som är på på första våningen här. Min tanke är ju då att vi spränger så mycket vi kan ovanifrån med med den arga ryssen här. Hallå Flaupa, hur är läget? Varför blev det borta? Nu kör vi. Oh, här! Precis då. Okay, Ron. Jag fick den, men jag är lite... jag hoppar härifrån. Jag tar mig till... Så! Det är echo igen alltså. Every time echo. Låt dig in i båden på. Du var framför dig i trappen på väg ner. Där var han. Okej. Jag vill sätta lite spräng ovan. Ja, gör det. Den var inne på point var satt två i alla fall förut. Jag har fattat. Precis rakt ner här typ. Har man tre? Det är ju otroligt alltså. Så, lite spräng. Sådär. Hey! Ja, bra. Oj, skyttebekämpat. Fan också. Ja, det var bra kämpat. Bra genomfört ändå. Det var det. Lost. Vi gjorde bra ifrån oss i alla fall. Det gjorde vi väl. Yes. Jag har tid för åtminstone en match till, men jag har inte fått besked från min bekant, så att fram tills dess att jag har fått det så behöver jag inte dra, så. Ja, men låter det bra, eller? Ja. Jag hamnade i brons 2 i den här matchen, så. Men min rank har varit körd. Jag hade en enorm loss streak. Jag spelade nästan bara ensam. Jag har ingen squad som jag spelar med. Och förra säsongen så hade jag en loss streak på någonstans runt 20 matcher. Och efter den, det var lite så att vill jag verkligen spela Siege igen? Så jag gick från guld till guld till brons, så det tog på det egot ju, alltså. Det är ju det där när man investerar så mycket av sig själv någonstans. Framförallt också när man inte ser vad man gör. Gumstow, min högsta rank är någonstans runt guld 3. Om jag inte missminner mig på den punkten. Vilka är rankerna ens? Jag har inte ens koll på de högre rankerna. Det är Diamond, Platinum. Alltså de ekar StarCraft 2-rankerna rätt väl. På den här kartan så skulle jag nästan undra varför man vill banna Yana. Jag skulle inte... vi kan banna Jackal så att de inte spårar våra fotavtryck. Men jag kommer nog spela mest Thatcher på den här kartan i alla fall. Men vad sa du? Ta rankerna då. Vilka är det? Jag har det framför mig. Ta det från pappret istället, annars kommer jag bara ha fel på streamen. Jag kommer säkert ha fel i ordningen på något vis. Copper, bronze, silver, gold, platinum, diamond och champions. Champions, det är för övrigt det roligaste i år kanske, när Valorant högsta rang skulle heta Valorant och folk blev superupprörda. Folk hittar verkligen vad som helst att bli sura på. De har inte bannat Clash, och det är vår plikt att banna Clash. Det är alla Rainbow Six-spelares plikt att banna Clash. Varför det? Därför att jag personligen fullständigt hatar Clash. Jag tycker inte att ur designfilosofi så förstår jag henne. Tanken är att hon ska stå där och vara till besvär medan din polare skjuter från ett annat håll. Det är filosofin. Generellt sett så blir det bara så att det blir en massa envetet sura one versus ones. Tills dess att... nu börjar vi...
gör sig mute. Så då blir det bara en massa envetet inbilska one versus one där, där man alltid får en dålig clash på sitt lag och en bra clash på fiendelaget. Så det finns en del av mig som säger att clash är den enda operatören jag vill ta bort ur Siege. Den som pratar här är alltså Jonathan som är med i podden som släpptes idag om Tachanka, Tachanka-podden. Bara för det borde jag ju givetvis spela Tachanka, men jag är lite för elitistisk när det kommer till att... Alltså vi har haft så bra Tachanka-plays idag redan, så jag kommer inte röra den igen bara för att inte liksom besudla hur bra det är. En drönare nere. Jag låter Vigil ta den andra om han vill. Så en störsändare där. En till nedkämpad. Gött. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Activating jammer. Se vad som lyckas upp en till sån här rackare nu då. Ready. Här tror jag. Copper, bronze, silver, gold, platinum, diamond. Det är en sån här bra, jag tycker det är en bra ordning ändå alltså. Verkar som Vigil peakade lite. De har en fetcher på sitt lag, jag ersätter förlorad jammer. Det där kommer säkert störa dem, för de, nu tror de att den där punkten är neutraliserad, och det är den inte. De är längre bort i den här korridoren här. Ja, de har sprängt. De får spränga här. De får spränga på ping. Jag tar mig runt. Cash hit i korridoren. Två nedjumpade. Fan också, jag blev skjuten av Ash. Men jag tror jag fick Firmite om jag inte har helt jäkla fel. Så nu litar vi på att du håller ställningarna. Det är bara jag kvar, ja. Mm. Det var inte jag beredd på. Här är det fel håll. Fel håll. Just ja. Det, den här kartan, ja, men den här kan jag nästan. Ja, fast den är omarbetad. Ja, jag hade faktiskt glömt bort att den var omarbetad, så för mig var det liksom bara, vart är jag någonstans egentligen? Oh, ja, nära! Men nu vet vi i alla fall lite om hur de agerar. De här spelar väldigt tätt tillsammans och agerar i grupp. Så det är inte nödvändigt så att vi behöver inte förvänta oss att de sprider ut sig och anfaller från olika håll. De här håller tillsammans och de agerar i en och samma grupp. Internatio följer oss också på VT-spel. Stort tack! Och Gomsto, lycka till på hundpromenaden. Jag hoppas du kommer uppskatta podden. Mega David har shorts. Hade du shorts, David? Min gubbe, ja, eller? Ja. Lishen har shorts. Ja, men då kör vi mute igen då. Det är lite fräst. Den där feta mute, ja. Den coola, den, vad heter det, såhär old squadron, alltså såhär typ andra världskriget. F-squadron. Mute, ja. F-squadron. Jag har några stycken av dem vid det här laget, mest därför att vid något tillfälle så fick jag en hel hög med Rainbow Six credits av Ubisoft. Så då tänkte jag, vad ska jag lägga dem på? Ja, men jag köper varenda elite skin som finns. Ja, vad annars alltså, helt ärligt. Så, källaren ser ju väldigt annorlunda ut, så jag försöker vänja mig vid det. Jag har inte spelat så mycket den här säsongen. Jag har varit lite upptagen med min flygsimulator och polare, så det har blivit mindre Siege och mer DCS. Vilken är längsta flygningen du körde? Längsta flygningen? Ja. 2,5 timme tror jag att det var, och det är för ett uppdrag. Ja. Blev det någon toapaus då under tiden? Nej, det var rätt sent på kvällen, så då var allt sånt avklarat. Doktor blev det flera landningspauser för att tanka och ladda om. Så, då ska jag bara försöka få ner lite jammers också så att...
öron på första gången. BTS. De har en fuse. Fuse håller på... Fuse är här! På ping. Det är en på min... Där typ. Ja, en här nere på... En nere på... Badass. Han står och väntar där alltså. Otroligt. Som sagt, att slösa bort tid är alltid en bra idé. Där inne. På ping. Nej. De gick på en GUI mine någonstans. Vet någon var? Mm. Så, om de placerar så de kastar en granat. De kommer springa runt om de har tid och plats. Jag är nere. Syn. Den här Vigilant spelar ju riktigt försiktigt. Ja, och det borde man egentligen försöka utnyttja med tanke på att de just nu håller på. Som sagt, de spelar rätt bra i grupp. Och... De är försiktiga och då ska man egentligen sätta ner så mycket som försenar dem som möjligt. Det var bra försök i alla fall. Jag kör no vote så får ni välja, men jag överväger att köra någonting annat bara för att... Då blir det Laundry som har vote nu. Jag kör Mira. Anton spelar passivt, ja det... Jag kör Valkyrie då, helt enkelt. Chatten tycker att Anton ska spela lite mer passivt och det kan väl ändå... Ja, nu har laggar det sönder för mig. Wow! Det är serverna, det är hos mig med. Samma här. Oj, nu är ni. Så, nu verkar det ha... Nej! Jag jinxade det lite. Så, nu verkar det... Så, då sätter vi ner en kamera där. Och vi förlorade majoriteten av vår preparationstid där, alltså. Verkligen. Varför har du inte din kapsyl öppnare på gav? Det är lite kapsyl öppnare när du var det fånigaste jag har sett. Det blir inget. Man får vara lite fånig ibland. Man får vara fånig, men det var mer såhär, det var kul att man fick en väska med prylar och tänkte att det blir något coolt och så har man en, då var det bara en kapsylöppnare såhär. Bättre det än något av de menlösa flower power skinsen som ser alla sig likadana ut. Jag har ju det här coola rosa nu som är lite omvandlad. Juicy nedkämpad! Så Fuse kommer inte besvära oss mer idag. Skön. Väldigt lugnt min sida bara. Jag hör någonting här. Oklart dock. Nu är de här någonstans, min sida. Det är bara jag och Ela som en bit. Nej, jag är nere. Capitao är nere på 25% i alla fall.
Men jag fick ner mina kameror i tid i alla fall. Ash är också i närhet av... Så, då cirkulerar vi våra kameror. Vem gör den vägen? Capitao och Ash på ping. Capitao and Ash are on the ping. They are retreating, they're running back. De retirerar nu. Jag visste att placera ner en kamera här skulle vara för det här var ett helt nytt ställe, det har inte sett. Nej, jag har inte sett det heller, utan det var just därför jag tänkte att då förväntar de sig inte att det finns en kamera där heller. Sen så kan... Bra! Där. Bra! Snyggt jobbat! Du tog sista killsen på... Fusum boys! Den var... Den, jag hade ett lucky shot där, måste jag säga. Det var fint. Det är ju, jag gillar det här skinnet, måste jag säga, Elisabeth. Jag har då så, då är det på attack då. Det här kan bli intressant. Men då kör jag Thatcher helt enkelt. Ja, nu börjar servrarna bråka igen. Ayana är min bästa. Så. Men man får inte välja den, eller? Nej. Till slut. Nu, där. De kommer säkert skylla på lag sen om när vi vinner. The comeback, it's real. It's happening. Fast när man pratar, säger man comeback is real, det är då man jinxar det. Man kan säga att man vill, att man kommer vinna, det jinxar ingenting. Men säger man comeback is real så jinxar man det. Så nu har jag jinxat det hela tre gånger. Kört, det blir ingenting. Den här kartan tycker jag är kul i grunden liksom. Alltså, jag... Jag måste lära mig den igen. Svår nu när man inte kan det. Någon frågade ju också i spelchatten där när nya säsongen startar. Och jag säger inte idag. Utan det brukar vara på tisdagar. Jaha. De brukar en gång i tiden så brukar de släppa säsongen tisdagen efter reveal. Sen så insåg de att det var en dålig idé och började med public test servers. Oj. Vad tror ni, tjänar man på bara rusa när det är så dåliga servrar eller? Nej, det gör man inte. Därför att då ser du inte ens vart fienden befinner sig någonstans. Nej, men de ser ju inte dig heller, tänker jag. Nej, men alltså du kan ju inte skjuta någon. Därför att fienden hinner ju inte ens spawna in. Så. Ja, jag tänker så. Jag tar mig upp på taket som har blivit litet. De har vad han heter, han som lägger bomber vid dörrarna. Capcan. Capcan. Här är den. Oj, och det är en force. Nook. Entry team. Additional operators have just arrived. Och nu är ni. Oops, daisy. Serverstrulet är verkligen. Come on me, reloading. Okej, serverstudiet börjar verkligen påverka nu. När man jäger det vinner sen... ...går till det också. Kommer den springa. Jaha, man kan inte gå... Nej, downad. De kunde tydligen skjuta i alla fall, det var inga problem. Still alive. Oh! Shit, vad bra. Tachanka, Sisu. Kul att gilla den, Sisu. Tack. Så där, nu tar de chef. One friendly operator remaining. We have been eliminated. Vi får en chans till när det fixar. Det gör vi. Det är lite frustrerande när man sätter skott efter skott efter skott efter skott. Och ingen effekt. Vi kör fuse då. Jag ska prova den här nu ändå. Ska man ändå ta. Tänk på att
det här, hon har inte blivit buffad ännu, så fönstren går sönder så fort som kroken går till fönstret. Ah, inte när jag själv flyger igenom det. Nej, utan det är det som är buffen. Att, när, att efter buffen så kommer fönstret gå sönder först när du når fönstret. Och det här gör att man ska vara försiktig med att använda henne på för långa avstånd. För då avslöjar man bara för närvaro. Bra tips. Och det är också därför som hon nog inte har nått sin sanna potential. Sen om du ska ta dig upp genom hatches, så kommer du behöva ha sönder hatchen först. Det är också en sak som de kommer ändra. Så att efter att nya säsongen har startat, så kan du så kommer hatchen gå sönder bara du tar dig upp igenom den. Time. Vad är det för vapen då? Hag eller? G8 nej, eller hagelgevär. G8 hade. Hagel som secondary, ja, det är riktigt bra. Oj, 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 här är kaos. Jag satt och spräng. I det fönstret, hon var mer till vänster och en var mer till höger. Och hon, vår kompis, fick en. Så, en entry denial, det är från spad. Oh, nej. Ah, det går åt skogen för mig nu. GG indeed. Ja, det är ju lite giveaway faktiskt. Så jag satte en spräng där, men sen så tänker jag röra mig bort därifrån. Som sagt, Mind Games i Siege handlar också en del om att fienden tror att man är på en plats där man inte är. Mm. Och att spränga breach charges för att öppna öppningar man aldrig tänker använda, det är en av mina favorittrick. Det är också ett väldigt enkelt trick som de flesta känner till vid det här laget, så. Okej, här har de varit lite slarviga med sin breaching eller med sina barrikader. Nej, det gick inte. Åh, Anton, snyggt, snyggt, snyggt. Du kan plan. Ah, bra försök. Riktigt nära. Oj, oj, oj. Gear Drift King, hallå, hur läget? Ah, lost. Vi gjorde vårt bästa i alla fall, hörni. Japp, det gjorde vi. Jonathan, superstort tack för att du ville komma och spela lite med oss. Det var mycket, mycket trevligt att få en kunnig siegare med sig, va? Det var bara mitt nöje, alltså. Nyttigt. Alltid nyttigt, skulle jag säga. Jonathan, du får ha det toppen och så hörs vi nästa Siege-podd helt enkelt. Ja, men detsamma. Ha det bra. Du med, hej då.